Citat. Jag är inte säker på att vi har några konton med det syftet, utan det där handlar ju i... Men det är det era anställda säger. I väldigt, ja, korridorsjargong och fikarumssnack som ni har filmat i smyg, det tycker jag är helt ointressant i det här sammanhanget, utan... Men det här är ju väl ingenting man säger utan att liksom ha någon tanke med det? Jag vet inte hur det låter på din arbetsplats, men på väldigt många arbetsplatser runt om i landet så har man en viss jargong. Man skämtar om saker, man kläcker idéer, och jag tycker att det är ganska ointressant i det här sammanhanget. Skämtar du ofta om att skita på moderator? Nej, jag tycker inte att det är särskilt roligt, men någon kan ju göra det, eller någon kan ju lyfta den idén utan att ha något särskilt syfte. Ni har ju anställda som pratar om att de ska lägga upp negativt material på era samarbetspartners. Det finns också en del sånt där ni framstår som marionettmästare som styr era samarbetspartier som marionettdockor. Hur lever det här upp till tidigare samarbetet? Har ni ingen humor? Alltså allt det här som ni hänvisar till är ju rena humorklipp. Ofta klippta dessutom från andra sammanhang, inte sällan från TV4s parlamentet eller herr talman i SVT och sånt. Men det är uppenbarligen med syfte att finns det någon som helst möjlighet att fullfölja ett enda svar? Jag förstår att du vill leka skjutjärnsjournalist här, men får jag fullfölja ett enda svar? Nej, men för aldrig. Nu har ni ju ägnat månader, för att inte säga ett helt år, åt att infiltrera oss, att filma oss, vad våra anställda, inte offentliga personer, utan våra anställda säger i smyg. Vad de säger i fikarummen på sin arbetsplats, vad de säger på interna möten. Och det kan ni ju göra om ni tycker att det är en rimlig metod på något sätt. Det enda ni har lyckats få fram, det är att det finns konton som skämtar med andra partier. Allt ni har påstått om desinformation, trollfabrik och allt sådär, det är ren desinformation. Hela det här kalla faktainslaget är en ren manipulation av verkligheten där ni överdramatiserar, ni spelar dramatisk musik, ni filmar anonyma källor i parkeringshus iförda rånarluvor. Är det verkligen seriös journalistik? Jag tycker inte det. Jag tycker det är ett stort haveri. Men det här som du säger mera på är korridorsnack och skvaller. Det är ju ändå den verksamheten de bedriver som de beskriver. Kan du ge mig ett enda exempel på där de bedriver den verksamheten som du hänvisar till? Ja, till exempel så lägger ni upp klipp där ni framställer era samarbetspartier som marionettdockor i era händer. Och även om du tycker det är humor, lever det här upp till tidigt samarbetets regler? Jag tycker att man måste kunna skilja på satir och annan typ av kommunikation. Om någon hos oss delar vidare ett klipp som är uppenbar humor och satir, så ser jag det som ganska oproblematiskt med tanke på alla de problem som vi har i samhället idag där människor skjuts ihjäl på gatorna. Det skulle ni kunna ägna lite mer tid åt istället för det här tramset. Visste du om vad man gjorde på kommunikationsavdelningen? Jag känner till massa saker som man gör på kommunikationsavdelningen, så du får nu vara lite mer specifik i din frågeställning. Nej, men alltså frågan är, de beskriver de anställda som att de har sett det material de har gjort. Du har okej att det är grönt ljus från Jimmy Åkesson på det material som kommunikationsavdelningen sprider i anonyma konton. Vem har sagt det? En av de anställda som framträder i vårt program. En person som uppenbarligen skryter för en som man tror är en kompis när de sitter på någon slags pub eller något fik eller något sånt. Tror du på fullast... Så det är inte sant? Tror du på fullast allvar att jag sitter och godkänner varenda klipp som kommer ut ifrån kommunikationsavdelningen eller varenda delning i sociala medier? Det är helt orimligt, det tror jag även du förstår. Så det är inte sant alltså, menar du? Det är klart att det inte är sant. Men varför har ni de här anonyma kontorna? Det handlar om humor. Men humor kan man väl bedriva i sitt eget namn? Det här är ju inte så att sitter människor och hittar på de här sakerna. Det här är sånt som delas vidare. Någon tycker att det är kul och delar det vidare i olika sammanhang. Jag tycker inte att det är särskilt problematiskt faktiskt. Utifrån er ambition, när ni skulle avslöja en trollfabrik som ägnar sig att manipulera ungdomars åsikter och sprida desinformation och svartmåla andra partier, så är det det där tramset som ni har fått fram. Ni har inte överhuvudtaget underbyggt den här hypotesen på något sätt, trots att ni har varit inne i vårt parti i ett års tid. Det är ett totalt haveri. Men tycker du att politiska partier ska ägna sig åt anonym opinionsbildning? Du har tidigare sagt att folk som sprider saker anonymt på internet, har du varit kritisk till? Jag är kritisk till de som sprider hat och hot och liknande anonymt på internet. Det utsätts ju jag och de flesta andra politiker för dagligen. Jag tycker det är... Om man kallar det satir, är det okej då? Tycker du att det finns ett enda av de här klippen som är så allvarligt så att man inte förstår att det är roligt och att det är satir? Nu har jag inte sett precis varenda klipp, men ni har inte visat ett enda exempel på någonting som jag tycker är över gränsen. Vissa saker är kanske plumpa, vissa saker är kanske inte så roliga,
Men syftet är ju humor och satir och ingenting annat. Men ni driver ju något politiskt parti, inte en stor komikklubb. Ni måste göra det här med någon slags opinionsbildande tanke. Och ni ska ju föreställa en tv-kanal, men ni ägnar er åt desinformation och manipulation. Men nu är det inte det jag frågar om. Nu frågar jag. Hej, ni undrar ju, jag undrar varför ni säger så besatt av att ni ska göra humor. Det måste ju vara med opinionsbildande syfte. Jag vet inte varför du är så besatt av det här. Vi sysslar ju med politik, men sen sysslar ju vår kommunikationsavdelning med politisk kommunikation. Ni har ju visat en liten del av den politiska kommunikation som de producerar. Det finns naturligtvis väldigt, väldigt mycket mer som inte är humor och satir, utan som är faktiskt seriös politisk kommunikation som kanske ska träffa andra typer av målgrupper eller som har ett helt annat syfte. Jag ägnar mina dagar åt att bedriva politik, att tillsammans med regeringen försöka rädda det här landet. Det är det jag syftar. Ni har ju väldigt många gånger fått frågor om ni har anonyma kontrollerna till typen. Då har ni alltid förnekat det. Varför då? Jag vet inte om vi har förnekat att det finns anonyma sidor till exempel, eller att det finns anonyma konton. Jo, det finns ganska gott om citat där Sverigedemokraterna säger att det finns inga anonyma partianställda som har anonyma konton. Ja, du får i så fall tala om för mig vilket det är, vem som har sagt det och när, så ska jag svara på din fråga. Men ni har ju uppenbarligen valt då att hemlighålla det här, att inte svara. Men vem är det som har förnekat att det finns de här kontorna? Joakim Wallerstein har gjort det. Du har ju också själv fått frågor om ni har trollarméer. Ja, nej. Nu börjar du prata om trollarméer igen. En trollarmé, för det första, det är en väldig massa troll. Tusentals troll. Sånt brukar man prata om när man pratar om Ryssland och den typen av otillbörlig påverkan. Här finns inga arméer. Här finns heller inga troll, därför att är du ett troll, då ska du sprida desinformation systematiskt. Det ägnar inte vi oss åt. Det är ni som påstår det. Men där är vi en definitionsfråga. Vi har inte olika utgångspunkter. Ni har själva i Kalla fakta presenterat en definition. Och den säger precis det som jag sa alldeles nyss. Ni säger precis. Från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Ja. Som har en annan definition. Ni vill att luta på nationell säkerhet. Nej, har men om vi ska utgå från det som vi nu sett. Den första definitionen ni skickade till oss när vi frågade vad menar ni med troll. Det var Nationalencyklopedin. Det var det vi fick av er. Det är det jag utgår ifrån. Det har varit er utgångspunkt hela tiden. Ni har inte hittat någonting för att belägga det. Utan ni har kokat soppa på en riktigt, riktigt tunn, rostig spik här. Kan ni inte bara stå för det istället? Har ni uppenbart bedrivit anonyma konton som inte uppenbart Sverigedemokraterna står bakom. Då undrar jag, varför har ni inte varit tydliga när ni fått frågor om att varför har ni inte berättat på de här konton? Jag vet inte vilka, jag brukar inte få frågor om olika konton. Jag känner inte till alla konton som anställda på våra olika avdelningar använder sig av i olika sammanhang. Jag känner inte till syftet och jag förstår överhuvudtaget inte de här sociala medierna på den nivån, så att jag begriper hur det här används. Men jag förstår att man använder olika typer av konton för att på olika sätt få en större spridning på olika plattformar. Jag tycker inte att det är någonting konstigt. Jag tycker heller inte att det är någonting konstigt att man sprider humorklipp, satirklipp som man tycker är roliga. Jag har väldigt svårt att förstå varför det är ett problem. Uppenbarligen så är Tidöpartierna inte lika roade utav de här kontorna som dig. Ulf Kristersson säger att han gärna vill ha en ursäkt. Tänker du igenom det? Han vill ha en ursäkt om det är så att det här har förekommit. Jag säger att det har inte förekommit. Så det blir ingen ursäkt? Jag har ingenting att be om ursäkt för. Jag skäms inte. Det är ni, TV4 och det gamla vänsterliberala etablissemanget som har förstört det här landet. Det är ni som ska skämmas, inte jag. Johan Persson vill också ha försäkring att den här verksamheten upphör. Ja, då får han tala om för mig vilken verksamhet det är. För vi tänker inte upphöra med någon verksamhet. Så han kommer inte att få något till mötesgående från dig där? Ja, kan du specificera vilken verksamhet det är han vill ska upphöra? De anonyma kontorna på er kommunikationsavdelning. Det finns tusentals och åter tusentals anonyma konton på internet som sprider precis samma typ av klipp. Kommunikationsavdelning tror jag han syftar på. Som sprider precis samma typ av klipp. Jag har väldigt svårt att se varför det är ett problem. Det är uppenbart humor. Och väldigt många människor skrattar åt det där och tycker att det är roligt. Och någon kanske tycker att det är plumpt. Någon kanske tycker att man har rätt att bli sur över det där. Jag utsätts också för satir hela tiden. Jag tycker inte att det är ett stort problem. Ebba Busch tycker också att det här är ett problem. Att ni hetsar mot en av hennes företrädare. Ett uppenbart brott mot Tidöavtalet, säger hon. Men nu är du återigen in i det här korridorsnacket. Det intressanta är ju om det nu är så att Alice Teodorescu Måwe har uttryckt sig negativt eller nedsättande om vårt parti i en tidningsintervju.
Då förstår jag att man blir upprörd över det hos oss. Men att man går ut och säger att man ska basha henne och använda anonyma kontorna till det? Det är ingen som har gått ut och sagt det, utan det är ju er reporter som har smygfilmat ett korridorsnack om det där. Det är ingen som har gjort det, det är ingen som har verkställt det. Det var en person som var förbannad på Alice Teodorescu Måwe, med all rätt. Så det gjordes aldrig? Du menar på att det här är någonting man bara sa, men sen gjorde man ingenting med det? Nej, och ni har inte vad jag vet visat att någon har gjort det heller. Låter det sannolikt? Ja, det är högst sannolikt eftersom det är dagens sanning. Och ni har ju varit inne och filmat oss i ett års tid och har inte hittat någonting sånt. Så att, ja, jo, det är dagens sanning. Men uppenbarligen så tycker jag, Ebba Busch tycker jag har en annan upplevelse av det här. Det var ju också ganska tydlig kritik i sociala medier mot Alice Teodorescu Måwe från SD-positiva konton. Det antyder ju som att du inte, att det inte är riktigt där som du beskriver här. Du tänker att vi har ju alltså över 1 miljon väljare som tycker saker. Många av dem finns på sociala medier och kan helt på egen hand faktiskt tycka saker också i sociala medier. Och men nu är det din kommunikationschef som säger att han ska gå ut och bärsa henne. Ja, men det gjorde han inte uppenbarligen eftersom det inte har kommit ut något sånt. Och det är du säker på? Ja, så han säger till mig att han inte har gjort det. Jag har inte sett det. Däremot så har jag ju sett att Alice Teodorescu Måwe fick väldigt mycket kritik för det uttalanden som hon fällde, både i då den här intervjun och sen i efterföljande kommentarer. Det tycker jag är fullt rimligt att man ger kritik om man blir förbannad på en annan person. Allt det här har ju skett under din kommunikationschefs överinseende, det är han som leder det här arbetet. Har du förtroende för honom? Vår kommunikationschef och den avdelning som han driver är förmodligen bäst i landet på att få spridning på våra åsikter, både i internet och i andra sammanhang. Vi har mycket, mycket stort förtroende för det här. Så att du har inga planer på att peta honom eller någonting sånt? För att ni tycker det och för att ni har låtsats hitta saker? Nej, absolut inte. När vi då tittar på den här frågan att det här tas upp illa emot av dina samarbetspartners. Om du måste välja bland de anonyma kontona och tidningssamarbetet, vad väljer du då? Det är för fråga. Så... Ja, det är ju ganska uppenbart att det här stör dina partners, så att det kan ju bli en fråga nu. Nu har jag inte haft möjlighet att på någon djupare nivå prata med mina samarbetspartiledare om det här. Det kommer vi säkert att göra så småningom. Däremot så har det ju skett kontakter på en väldigt massa olika nivåer idag. Jag upplever inte att det föreligger något större problem oss emellan. Man förstår vad det här handlar om. Ni har varit väldigt bra på att blåsa upp det här som om det är någonting gigantiskt. Många tror nog att det är vi som parti som ligger bakom en massa smutskastningskampanjer på Twitter och liknande. Men det gör vi alltså inte, och det tror jag att ni håller med om eftersom ni inte har hittat något sånt och inte presenterat något. Tänker du prata med de övriga Tidöpartiledarna? Ja, vi pratar med varandra om inte dagligen. Ja, men om det här? Ja, det är väl oundvikligt att det kommer upp. Sen tycker jag att man ska prata om det för vad det är, inte utifrån hur ni överdramatiserar någonting, utan utifrån vad som faktiskt i sak har sagts och gjorts. Men tycker du att partier ska opinionsbilda på anonyma konton? Det beror nu på hur man gör det. Alltså om man opinionsbildar genom att svartmåla, eller om man opinionsbildar genom att på olika sätt fara med osanning, sprida desinformation, falska nyheter och annat. Och man gör det. Är inte det nu har gjort? Nej, det har vi inte, utan det som ni har presenterat och det jag känner till är ju att man har spridit då ett antal klipp, humoristiska, satiriska klipp från, ja, även TV4s egna produktioner. Jag tycker inte att det är särskilt allvarligt faktiskt. Det är också en fråga om ditt förtroende är just nu. Är du rätt partiledare att leda det här? Är du rätt partiledare att leda det här med tanke på den kritik som kommer då? Du menar kritik från er och dina journalister? Ja, från dina tidigare partners. Ja. Det är Sverigedemokraternas medlemmar som bestämmer vem som ska vara Sverigedemokraternas partiledare. Det gör inte TV4, det gör inte Aftonbladets ledarredaktion och det gör heller inte något av de andra partierna i vårt samarbete. Det är också en fråga om skattepengar. Din verksamhet är ju skattefinansierad. Är det rimligt att... Nej, men det är väl en fullt legitim fråga att ställa frågan. Ni är skattefinansierade. Ska skattepengarna användas att driva anonyma konton på internet? Det räcker. Tack. Det är bra. Du vill inte svara på den frågan? Nej, jag är så ärligt talat. Hela det här. Tycker du själv? Är du stolt över det här? Ja, jag har absolut inga problem med det, men är det inte en legitim fråga? Hur många kritiska frågor har du ställt till Kalla fakta-redaktionen kring det här?
Vi har haft ganska många möten, men det är inte det som är frågan. Nu frågar jag dig, hur många kritiska frågor har du ställt i Kalla fakta för här? Jag är mer intresserad av vad du tycker. Det enda jag har sett dig göra av dina kollegor på TV4-nyheterna, du spinnar vidare deras falska narrativ. Det är det du har ägnat dig åt. Du har inte ställt en enda kritisk fråga som jag har kunnat se kring det här. Är det ett rimligt sätt att bedriva journalistik på? Har man verkligen hittat det som man var ute efter att hitta? Har man verkligen hittat någonting som är värt att på riktigt publicera och slå upp så här stort? Ja, det tycker vi uppenbarligen. Ja, jag tycker inte det. Frågan är ju, skattefinansierade anonyma konton på internet, är det rimligt att använda skattepengar? Det finns inga skattefinansierade anonyma konton på internet. Er kommunikationsavdelning driver ju anonyma konton för opinionsbildning. De använder skattepengar till. Vi, precis som alla andra partier, får finansiering genom partistöd. Vi får finansiering genom medlemsavgifter, vi får finansiering genom donationer och lite andra inkomstkällor som vi har, försäljning till exempel. Och det är det som används för till kommunikation. Det är det som finansierar vår verksamhet. Och det är klart att en del av de pengarna används också till vår kommunikationsavdelning. Jag tycker inte att det är någonting konstigt överhuvudtaget, utan vi bestämmer ju själva hur vi använder våra medlemmars pengar. Okay. Tack så mycket. Tack. Tack.